Här börjar ditt äventyr. Du har kommit hit från sagans värld. Nu står du inför verkligheten. Utan verklighet blir det inga mer sagor. Ta därför reda på åt oss hur världen är uppbyggd. Det är ditt uppdrag. När du funnit alla bitarna ska vägen öppnas för dig så att du kan återvända. Här slutar sagan. Nu börjar ditt äventyr.